Hej, jag heter Fredrik Moberg och jobbar som sommelier på Åkerblads hotell och gästgiveri i Tällberg. Vad gör man inom det yrket? Man skapar magi, brukar jag säga. Det är vin och matkombination, träffar gäster från hela världen och skapar dem en upplevelse till dem, helt enkelt. En vanlig dag, hur kan det se ut? Ja, framförallt förberedelse inför service, men går igenom personalen, provar viner, testar mat, kombinationen till maten helt enkelt, vad som passar för att kunna höja både maten och vinupplevelsen. Och sen så går jag igenom med personalen med lite historia och var vinerna kommer ifrån och maten vi kommer att servera framförallt. Hur viktig är den här rollen? Extremt viktig tycker jag. Framförallt så får du en lång historia, så de tycker om historia så är det väldigt roligt. Och framförallt gästen får sig en helt annan upplevelse om vad man egentligen dricker och äter på ett helt annat sätt helt enkelt. Hur är trenden och intresset för det här? Det blir mer och mer. Det utvecklas väldigt mycket idag faktiskt. Men det är väldigt få fortfarande som är just sommelier. Men i själva serviceyrket så är det många som kallar sig vinkännare. Vilket då de är väldigt intresserade av vin och läser på själv väldigt mycket. Men sommelier utvecklas mycket mer och mer. Och nu finns det tävlingar och massa sånt här som runt om i världen. Så att det blir större och större. Väldigt roligt faktiskt. Hur tar man sig dit där du står idag? Ja, framförallt vad ska man säga, eget intresse, men även hjälp av sina kollegor och ja, målmedveten helt enkelt. Utbildningar? Jag har gått sommelierutbildning som är då under ett år ungefär i utbildning. Så både steg ett och steg två, efter steg två så blir man utbildad sommelier med examen helt enkelt. Vad ska man ha för egenskaper då som person då, för att bli bra på det här? Ja, framförallt vara väldigt social och ha ett intresse framförallt med mat och historia. Jag tycker det är väldigt viktigt och även lite givetvis i natur hur man tillverkar vin och varför växterna blir som det blir och sånt här. Men framförallt den sociala delen med gästerna. Att kunna presentera och inte vara blyg utan framförallt liksom få fram, alla har personliga smaker och få fram deras smak och deras upplevelse. I grunden så vill du göra en upplevelse till dem. Jag kan ha en smak, du kan ha en smak, men vårt tillsammans blir den upphöjan. Att kunna både höja kökets prestation och vinets prestation framförallt. Till sist, vad vill du säga till honom henne som funderar i den här riktningen? Varmt välkomna och jag hoppas ni hittar intresset så att säga. Det blir kul att kunna säga detta yrket.